Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ซึมซาใสกระเร็นกระรีไอได้สนชิงยิบเธอเพราะใครอยู่หนึ่งโซดีจะเอ่ยบองวีเพียวลือครากระไรว่าก็เอคิวที่ยาริดโยลำชิกูท่ามงเพราะก็ไม่สั่งเลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
så mitt ut är att grinna och så är det som tjugångna men ling ut du är jag la ej känn det rå men ni som säger det så det kaptana så det kom jag mitt exakt så mitt ut är att grinna och så är det som tjugångna men ling ut du är jag la ej sen till rå men ni som säger det så det kaptana så det kom jag mitt exakt